I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn hälsar vi varandra välkomna att fira gudstjänst på fjärde söndagen i advent. Temat är Herrens moder. Vi sjunger nu psalmen 481, vers 3 och 4. Ska jag stå kvar? Det är evangelisten Lukas som gett oss de flesta av de bilder som vi gärna lyfter fram vid jul. Barnet i krubban, herdarna som vaktar sina får om natten och änglarna som sjunger ära vare Gud i höjden och frid på jorden. Lukas gillar poesi, och minst fyra poetiska texter hinner han med innan andra kapitlet av Lukas evangeliet är avslutat. Och den där poesin har blivit sånger som genom kyrkans historia funnit sin plats i gudstjänstfirandet och i klostertraditionen. I klostertraditionernas tideböner finns med tre av lovsångerna med. Zakarias lovsång varje morgon och Simeons lovsång i den sista kvällsbönen. Och innan dess firas aftonbön eller vesper, och då finns Marias lovsång Magnificat alltid med. Min själ prisar Herrens storhet. Min ande jublar över Gud, min frälsare. Han har vänt sin blick till sin ringa tjänarinna. Från denna stund skall alla släkten prisa mig salig. Stora ting låter den mäktige ske med mig. Hans namn är heligt och hans förbarmande med dem som fruktar honom varar från släkte till släkte. Han störtar härskare från deras troner och han upphöjer de ringa. Det där var ett litet utdrag ur Marias lovsång, ur Lukas första kapitel med början på vers 46, som är evangeliet idag på fjärde söndagen i advent. Marias ord hör samman med ett möte med hennes äldre släkting Elisabet. Båda kvinnorna är gravida och går alltså i väntans tider. De väntar på att den Gud som varit med deras folk länge
återigen ska upprätta sitt rike. Tillsammans med Maria väntar även vi på barnet Jesus. Han som förefaller liten och svag ska få inflytande i världen. I Lukas berättelse om Jesus är det Guds omsorg, Guds förlåtelse och Guds nåd som står i centrum. Det handlar om ett litet barn som växer upp och genom att visa på Guds kärleksfulla omsorg om oss människor förändrar världen, förändrar dig och mig. Det skulle kunna vara den här söndagens glada budskap. Guds kärleksfulla omsorg om oss människor förändrar världen. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig frid och fred. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Thank you.